¡Oh! ¿Ah? Gick det bra? Nu blir det tungt, Noah. Kalle. Pappa, kan du inte fixa det? Okej. Nu kommer det tunga. Så. Åh, är du med då? Sätt ner skyddet. Det ramlar inte, pappa. Skyddet. Akta lite. Akta lite. Så. Kom då, Noah. Kolla här, Noah. Vart lite skitig. Lite sand. Där. Ingen fara. Det ser väl bra ut? Daddy! Bra jobbat, Noah. Du fick upp den.